Hej och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om de första människorna. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag utbildade SO-lärare. I den här föreläsningen så kommer jag att gå igenom hur vi gick från apor till människor. Och jag kommer att prata en hel del om olika, människoapor. Jag kommer prata om sådana som Homo erectus, jag kommer prata om Homo habilis. Jag kommer prata om neandertalare, men också såklart om Homo sapiens. Det vill säga den art som faktiskt överlevde och den art som vi är idag. Och jag kommer berätta vad det var som ledde fram till att det var just Homo sapiens som blev de som dominerade världen. Och varför det inte blev exempelvis neandertalare. Och jag kommer sen som vanligt att avsluta med lite diskussionsfrågor och mina källor. Men ja, det finns också andra teorier än att vi kommer ifrån människoaporna. Vissa skulle säga att istället är religionen som har svaret på den här frågan. För läser man Bibeln eller Koranen så härstammar vi ju istället från Adam och Eva. Och att det var Gud som skapade oss. Men i den här föreläsningen och videon så kommer vi istället att prata om olika typer av människoapor och vad forskarna säger ledde fram till den moderna människan. Och den forskningen startar med en person som heter Charles Darwin som skrev en bok som heter Origin of Species 1859. Och han sa ju det att det som egentligen, ledde fram till människan inte var Gud utan istället var helt enkelt apan. Och att den utvecklades till det vi är idag. Vilket sen också skulle bevisas genom olika typer av fynd som man sen gjorde. Så idag vet vi att människans närmaste levande släktingar är de afrikanska människoaporna, gorillorna och schimpanserna. Vi har väldigt mycket gemensamt med dem och det kan vi faktiskt studera idag. Ja, vi kan kanske inte studera människoapor för de har dött ut. Men vi kan fortfarande studera schimpanser, apor, gorillor, orangutanger med mera. Och vi kan också studera alla de, skelettbitar och så vidare som finns kvar från människoaporna. För sådana har man hittat över hela världen. Skallar, olika typer av enstaka ben och så vidare. Och man kan studera dem både hur de ser ut och då få fram en sorts utveckling. Man kan också studera vad de innehåller för att få reda på vad de här människoaporna käkar och så vidare. Man kan få ganska mycket information genom att studera sådana saker. Och det är det som många forskare och historiker håller på med idag. Därför att man vet inte allting som har hänt, för det här skedde för väldigt länge sedan. Och man gör hela tiden nya fynd som ändrar den uppfattning som forskare och historiker har. Men det finns ganska mycket forskning på det här området. Och jag kommer gå igenom lite grann som sagt i den här föreläsningen. Den första kända människoapan är en apa som man döpte till Lucy. Och hon är då mer än 2,8 miljoner år gammal. Så man vet att utvecklingen från apor till människor är minst 2,8 miljoner år gammal. Vissa tror mycket längre. Men när Lucy upptäcktes så blev hon jättekänd. Det var att det var det första intakta, skelettet från en väldigt gammal människoapa. Men hur kommer det sig att vi som apor började gå på två ben och utvecklas till det man kallar för människoapor? Ja, forskare tror att det här har att göra med olika fördelar som man får när man faktiskt går upprätt än om man kryper och kravlar sig fram på alla fyra. Exempelvis så kan man ju då se längre, man kan springa längre och man får dessutom händerna över till annat. Så det finns väldigt många fördelar med att gå på två ben jämfört med fyra. Men när det här faktiskt skedde, när den första apan började gå på två ben, det vet man inte. Men många forskare tror idag att vi har kunnat gjort det i alla fall minst 6 miljoner år. Så att det här är som sagt en process som har tagit väldigt, väldigt lång tid ändå. Men inte om man tittar längre tillbaka i historien på hur lång tid det tog för första fiskarna att gå upp på land.
För där snackar vi hundratals miljoner år. Medan här pratar vi om 6 miljoner år. Men i takt med att vi började gå upprätt, vi kunde gå längre, vi kunde springa längre, så fick vi också tillgång till en helt ny typ av föda. Vi fick exempelvis tillgång till saker som vi kanske inte hade nått upp till tidigare. Men också till saker som exempelvis fisk. Och också kött som vi kanske inte hade kommit åt om vi hade sprungit på alla fyra. För nu kunde vi springa i kapp djur på ett helt annat sätt. Och det här gjorde också så att vår hjärna utvecklades allt snabbare. Därför att när vi fick tillgång till annan föda så fick vi tillgång till nya vitaminer, mineraler, näringsämnen. Vilket gjorde så att vår hjärna kunde utvecklas bättre. Och dessutom så blev vi allt bättre på att använda oss av olika typer av verktyg. Och man vet att de mest framgångsrika människoaporna, de fick ju i sin tur fler barn. Därför att de fick mer föda, vilket helt enkelt lockade till sig de bästa honorna. Och fler honor. Och det är det här som leder till att generna och de bästa generna helt enkelt förs vidare. Från en generation till en annan. Därför att de var bättre än andra. Och det är det här som också var grunden till Charles Darwins bok. Det vill säga det att arterna utvecklas genom helt enkelt olika typer av urval. Där generellt de med bäst gener klarar sig bäst. Och i sin tur då för det här vidare till sina barn. Så att de dåliga generna eller de svaga generna, de försvinner. Medan de starka generna och de gener som är bäst för fortlevnad förs vidare. Och ja, för ungefär 2 miljoner år sedan då vet vi att det fanns massvis med olika typer av människoapor. Eller varianter kan man säga. Av människoapa. En av dem var en som heter Nisnas. Men vi har också apor som exempelvis Homo erectus. Som var väldigt skickliga på att använda sig av eld- och stenyxor för att helt enkelt få mer föda och ta kontroll över större delar och större ytor. Och man kan säga att de tog över en stor del av jorden för ungefär 1,6 miljoner år sedan. De var den dominerande ap, alltså människoapan. Men vi har också en människoapa som heter Homo habilis. Eller Denisova-människan. Så att det finns massa olika människor som, vad ska man säga, interagerar med varandra. Ja, de hamnar ibland i konflikter med varandra. Men det är också så att de ibland till och med förökar sig med varandra. Och skapar då alltså hybrider och blandningar. Och det är det här som är intressant om man studerar alltså oss idag, alltså Homo sapiens. Vi är inte bara Homo sapiens. Men jag kommer till det alldeles strax. Ifrån början så tror man att Homo sapiens utvecklades i Etiopien i östra Afrika för ungefär 200 000 år sedan. Men sedan dess så har man gjort nya fynd. För att man har nämligen hittat Homo sapiens i Marocko som är minst 280 000 år gamla. Och DNA-analyser visar att de här skelettbitarna faktiskt kanske är ännu äldre än så. De kan vara hela 350 000 år gamla. Så att det är såna här fynd som gör så att man måste skriva om historien. Därför att man har hittat saker som visar någonting annat. Så ja, idag tror man kanske att Homo sapiens faktiskt är 350 000 år gammal. Men... vad var det då som skapade Homo sapiens? De flesta forskare tror att det var en annan människoapsort som heter Homo heidelbergensis som var vår förfader. Därför att vårt kranium, alltså Homo sapiens kranium, liknar deras väldigt mycket. Men det andra forskare som tror att det kanske är Homo antecesor. Därför att om man tittar på benvävnaden och proteinanalysen från dem så liknar de oss väldigt mycket. Men det kan också vara en blandning.
vi kanske är lite homo antecesor och lite som sagt homo heidelbergensis. Vem vet? Det är för att de här som sagt parade sig ibland med varandra. Och ja, vi har även neandertalarna som vi måste ta med i beräkning. Därför att om man studerar oss idag, alltså homo sapiens, så har vi alla en, oftast en liten andel i alla fall, neandertalare i oss. Och generellt om man kommer ifrån Europa. Vi har en ganska stor andel neandertalare i oss. Medan om man kommer ifrån Afrika så har man nästan ingen alls. Men det är lite olika. Och homo sapiens, de levde då framförallt på norra halvklotet. Framförallt i Europa, för hundratusentals år sedan. Så att neandertalarna på så sätt tror många forskare är äldre än homo sapiens. Och om man jämför homo sapiens med neandertalare så är det så att homo sapiens är faktiskt bättre på att fortplanta sig, skaffa ungar. Vi är också generellt bättre på att hitta föda och bättre på att anpassa oss. Efter saker som klimatförändringar, nya miljöer och så vidare. Vi var bättre på att göra redskap och verktyg. Men vi var svagare än neandertalarna. Vi hade mindre hjärna än neandertalarna. Och vi var helt enkelt sämre på att jaga. Länge antog historiker och forskare att neandertalarna var krokryggiga. Eftersom de hade en helt annan skelettstruktur än oss. Men ny forskning visar, framförallt från Schweiz som kom från 2019, att de precis som homo sapiens var rakryggade. Så det här har visat sig vara falskt. Men varför dog då neandertalarna ut och varför överlevde vi? Ja, ingen vet säkert och forskare och historiker har olika teorier. Och det kan ju vara så att flera av de här olika teorierna faktiskt är möjliga samtidigt. Jag kommer berätta. För först så trodde man som sagt att det kanske var så att homo sapiens med våld dödade neandertalarna. Men många tror att det här är ganska, vad ska man säga, långsökt. Därför att neandertalarna var ju som sagt starkare än oss. Men ja, vi var bättre på att göra verktyg och redskap och vi kanske gjorde fällor för neandertalarna och liksom helt enkelt överlistade dem. Men ja, forskare tror istället att det kanske inte var så att vi dödade varandra. Utan istället att vi konkurrerade ut dem. Att vi var bättre på att hitta föda än dem och därför så fick vi i oss mer mat och kunde fortplanta oss mycket mer än neandertalarna. Och på så sätt så kunde vi konkurrera ut dem. Och det är ganska många forskare som köper den teorin. För att det är också så att man kan lägga till klimatförändringar det här. Om klimatet på jorden förändrades så kanske homo sapiens var bättre på att anpassa sig efter de klimatförändringarna än neandertalarna. För vi vet att ganska stora klimatförändringar inträffade för 128 000 år sedan. Och kanske var det så att vi bara var bättre på att anpassa oss än dem. Dessutom så vet vi att neandertalarna som sagt fick slut på mat. Därför att det finns en hel del som talar för att neandertalare mot slutet faktiskt blev kannibaler och började käka upp varandra. Vilket då skulle tyda på att de faktiskt hade väldigt ont om mat. Och det här franska forskare kommer fram till. Men som sagt, vi vet ju också att vi innehåller en viss procentandel, även om den är ganska liten, neandertalare i oss. Så forskare stödjer ju också den här teorin om att neandertalarna och homo sapiens parade sig med varandra. Så på så sätt så kan man ju säga att neandertalarna lever kvar i oss. Men det var sen homo sapiens som blev alltså den dominerande människoapan. Också den apa, vad ska man säga, eller människa som vi är idag. Och för ungefär 50 000 år sedan då räknar man med att hela världen i princip var erövrad av homo sapiens sapiens. Och generellt så kan man säga att vi levde på att jaga djur, samla nötter, rötter, bär och frukter. Och det är också där man börjar starta liksom stenåldern. Så jag hoppas nu att ni har fått lite bättre koll på hur människan, vad ska man säga, startade eller utvecklades. Från apor till människoapior och till den moderna människan, alltså homo sapiens, som vi är idag.
Men som sagt, i takt med att man gör nya upptäckter och nya fynd och sådär så kommer vi bli tvungna att göra om historien. Och som ni märkte i den här videon så har man gjort ny forskning alltså från 2020-2019 som faktiskt förändrar ganska mycket av den. Men är det så att du vill fortsätta sitta ner och diskutera människoapans utveckling så skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad tycker du om människoapornas utveckling? Och förstår du varför forskare hela tiden gör nya fynd och därför måste också uppdatera deras kunskap och vår historia? Varför det är kanske lite problematiskt egentligen att prata om den här tiden när vi vet så lite om den? Men ja, vi vet ju en hel del. Vi vet massvis om olika människoapstyper, vad de var bra på, vad de var mindre bra på, vad de käkade och så vidare. Men hur de här konkurrerade med varandra och sådana saker, där får man ju mer spekulera. De källor jag använt mig av för att göra den här föreläsningen och videon är bland annat World History and New Perspective av Klein Ponting, A History of World Societies av John P. McKay, Perspektiv på historien av Lars Hans och Göran Nyström, SO-seriens historia ämnesbok av Elisabeth Ivansson, Robert Sandberg och Mattias Todai, Alla tidigs historia Maxi av Hans Almgren, Börje Bellström och Arne Lavgren. Jag har också tittat på Wikipedia, Human Evolution och Nature.com, Oldest Homo Sapien Fossils, som gör att vi måste skriva om vår historia. Men jag har också tittat lite grann i illustrerad vetenskap i olika tidningar. Jag har också tittat på en dokumentär som heter The First Human Evolution Documentary. Men är det så att du fortfarande undrar över någonting, lämna jättegärna en kommentar, skicka ett mail till mig så lovar jag att svara på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge hörni. Hej!